Något här. Ja, men vad är med honom? Ja, han står ju lite gymnastik. Ja, just. Vad gör du? Inte så många, mycket smörgård och mackor. Är det? Ja, vi står här och betraktar den här utsikten igen. Ja, här borta har vi slottsvillan, sen de övriga husen här och sen bakgrunden där har vi Vättern. Och så stigen här. Så det. Ja, vad gör ni? Funderar ni på? Ja, vad har ni gjort i helgen kan vi fråga. Jag var ute på mitt sommarställe. Jaha. Och hur var det då? Bra, det var kallt. Det var kallt säger du? Ja. Jaha. Ja, det är bra. Jo, jag ser på klart rederiet. Ja, berätta. Ja. Det var mycket bra. Det var det. Och hur många säsonger är det? Ja, vad var vi betyget då? Hur många skepp? En tia blev det. En... På? Ja. En nia blev det. En nia? Mycket bra. Jaha. Och du gjort då? Jag är hemma också, tar lite lugnt. Du tog det lugnt? Och tänder ljus också. Ja, du tänder ljus. Ja. Inga andra som tänder ljus under helgorna? Nej. Nej. Det blev inte det. Det blev det inte. Det blev inte. Nej, det är olika. Ja. Ja, du. Ja.